Så där. Nu har klockan slagit hel, så det är dags att inleda, vad blir det, dagens tredje, fjärde, ja, seminariepass 2A står det i mina anteckningar här, som då handlar om att prata med barnen. Jag som håller det här seminariet och modererar panelen heter Tilde Haglund och är ansvarig för rådgivningen och anpassad skola, vårt förebyggande arbete där på Novahuset. Jag har med mig ett stjärngäng som är experter på den här frågan. Där jag har med två representanter från civilsamhället. Då är det Cornelia Björkqvist och Moa Lind. Och sen är det representant från skolan som är Hilda Jonsson. Och ni ska strax få presentera er lite mer ingående. Men dagens, eller det här seminariet handlar ju då alltså om att prata med barn. Att hur kan vi arbeta förebyggande men också kunskapshöjande? Och där ska ni få svara på här. Jag tror vi kommer få ett jättehärligt tillfälle tillsammans. Men om vi börjar med dig, Cornelia. Berätta gärna, vem är du? Vad gör du? Jag pratar i den här då. Låter det bra? Jag heter Cornelia Björkqvist och jag jobbar som sakkunnig i sexualbrott och sexuell exploatering på Unison. Och Unison är ett riksförbund som samlar tjejjourer, ungdomsjourer och kvinnojourer. 140 stycken medlemsorganisationer har vi idag. Runt om i Sverige. Och våra jourer arbetar både förebyggande, stöttar och skyddar kvinnor som har utsatts för våld. Och vi har ju många medlemmar, men Novahuset är en av dem som arbetar förebyggande och har jättebra samarbeten. Så det finns många bra exempel på förebyggande arbete. Härligt. Mm. Tack snälla. Tack. Om vi fortsätter med dig. Ja, hörs jag. Ja, bra. Jag heter Hilda och är för detta skolkurator sedan många år tillbaka. Nu så jobbar jag på Suicide Zero som projektledare för livsviktiga snack i skolan. Och har även skrivit boken Skolkurator 2.0. Moa Lind heter jag och jag är också från Novahuset. Jag är ansvarig för förebyggande och uppsökande verksamhet på Novahuset. Tack snälla. Jag tänker att vi inleder med att du, Moa, ska få dra en lite kortare presentation över eller om hur Novahuset jobbar med sexuell exploatering av barn. Tack. Jag fick ju uppgift då att sammanfatta hela våra förebyggande verksamhet på 5 minuter. Det var inte lätt, kan jag meddela. Men jag tänker att jag har plockat ut några av de viktigaste delarna som vi känner att vi vill lyfta. Och vi är ju ute och håller interaktiva workshopliknande pass i grundskola och gymnasiet från årskurs 4 till gymnasiet och även då i anpassad skola. Där berör vi massvis med olika ämnen, mycket fokus på sociala medier och internet. Men vi pratar också om sex, sexuell kommunikation och interaktion, integritet, pornografi, samtycke, allt möjligt egentligen. Vi går inte heller in i klassrummen med en PowerPoint eller presentation, utan vi går in och frågar, vart hänger ni? Vad gör ni för någonting? Vad vill ni prata om? Och sen så har vi såklart lite så grundfrågor i bakhuvudet att vi pratar utifrån de här ämnena, men baserat på vad de eleverna vi möter faktiskt behöver prata om. Vi har egentligen i alla våra elevpass några röda trådar, och den ena av dem är ju det här med samtycke. Samtycke är någonting som vi pratar väldigt mycket om. Vi brukar ställa frågan till eleverna så, vet ni vad samtycke är för någonting? Och de flesta vet om att samtycke betyder att man säger ja eller att man vill. Där har de stenkoll. Men när vi ställer nästa fråga då, hur inhämtar man samtycke? Då brukar det bli knäpptyst i klassrummen. Så vi jobbar med att bryta ner det här samtalet om samtycke i olika delar. Vad är samtycke? Hur fungerar det i praktiken? Hur inhämtar man samtycke? Och också vikten av frivilligheten och samtycke, att de två orden alltid måste höra ihop, vilket också då innebär att samtycke faktiskt inte kan köpas, att det är någonting som vi pratar om i klassrummen. En annan röd tråd som vi jobbar med är ju det här med förtroendebyggande till andra vuxna.
Det är enormt oroväckande. Nu tittar jag på Tilde också. Tilde är också en av mina kollegor som är ute i skolor och pratar. Är hur få elever vi möter på som faktiskt säger att de går och pratar med en vuxen om det händer någonting. Vi brukar fråga, vem skulle du gå till? Om du skulle bli utsatt, om det skulle hända dig någonting som inte känns okej, vart skulle du vända dig? Och de säger nästan alltid, jag skulle gå till en kompis, en jämnårig vän. Och det här innebär ju faktiskt i praktiken att det är jättemånga barn och unga som går och bär på varandras utsatthet. Som också går och bär på varandras utsatthet utan någon annan vuxen som är där och hjälper till och stöttar upp. Och så ska det inte vara. Så det är någonting vi jobbar med massor. Vi säger ungefär 20 gånger tills de blir trötta på oss. Vi rabblar upp vilka vuxna man kan vända sig till. Och tyvärr så får vi också trygga upp i att om man går och pratar med en vuxen som inte förstår eller som inte vill lyssna, då får man gå till nästa. Och om den inte förstår, då får man gå till nästa. Och så håller vi på tills vi har fått in det hos dem att så här, när det händer någonting, då går man till en trygg vuxen. Vi vill också komma ifrån det här med att barn och unga faktiskt själva måste identifiera sin utsatthet. Många gånger kan man känna av att det har hänt någonting som inte kändes okej, men att man också går runt och bär på den känslan utan att faktiskt veta om att man har blivit utsatt för ett brott. Och det är inte barn och ungas uppgift att ta reda på att det här är ett brott det har blivit utsatt för, utan det är vi vuxna som måste kliva in och informera barn och unga om det du har blivit utsatt för är inte okej och du är brottsutsatt. Vi träffar också vårdnadshavare och yrkesverksamma. Vid vårdnadshavareföreläsningar så har vi den föreläsningen som kallas för Unga internet och övergrepp, som syftar till att ge en inblick i barn och ungas liv på internet. För där märker vi att kunskapen är ganska låg. Den här informationen som vi tar med oss ut till Unga internet och övergreppföreläsningen kommer ju också från eleverna själva. De eleverna vi möter på, den informationen de ger oss, tar vi också med oss sen ut till vårdnadshavare och översätter det sen till okej, vad är det här för brott barn och unga faktiskt pratar om? Och det vi ser, vi arbetar i förebyggande, men när vi är ute i årskurs 4 till exempel, där de är 10 år gamla, så ser vi faktiskt att majoriteten av dem som har fått en telefon eller har sociala medier har redan blivit utsatta för någon form av sexuellt våld redan i årskurs 4. Så vi skulle kunna gå ner ännu lägre och börja jobba också. Vi träffar också yrkesverksamma. Där har vi dels unga internetövergrepp, två olika delar. Vi har en föreläsning kring sexuellt våld och lagstiftning. Men också så föreläser vi om kommersiell sexuell exploatering, som är dagens ämne. Och någonting som vi känner av, som jag tänker att alla vi som sitter här inne idag känner av, är just den här tystnaden som finns kring kommersiell sexuell exploatering. Att det är inte så jättemånga som lyfter på det här locket i samhället som stort. Vi fokuserar i den här föreläsningen på att ge en inblick och visa på hur den här utsattheten faktiskt ser ut i verkligheten och hur den ser ut idag. Men också enormt mycket fokus på bemötande. Hur bemöter man en person som har blivit utsatt? Hur stöttar vi en person som har blivit utsatt utifrån vad den personen faktiskt behöver? Vi ser ju vår samtalsmottagning, de personerna vi träffar. Många av dem har varit i kontakt med vård eller stöd innan och är jättebesvikna över hur man har blivit bemötta. Så där lägger vi enormt mycket krut på när vi träffar yrkesverksamma, att faktiskt stötta upp och ge konkreta verktyg som de kan sedan ta med sig ut i sina verksamheter och använda sig av. Och avslutningsvis så vill jag bara lyfta upp min kollega Tilda här också. Vi har i den förebyggande verksamheten så har vi också rådgivning, vilket innebär att yrkesverksamma eller vårdnadshavare eller vuxna som rör sig kring barn helt enkelt kan kontakta oss och få hjälp med att till exempel bygga upp handlingsplaner. Om man vill kanske börja gå ut i sin skola som man jobbar på och börja prata om det här, så kan vi hjälpa till att lägga upp en plan för hur man ska samtala om det. Ofta så är det yrkesverksamma som hör av sig där de har kommit i kontakt med ett barn eller en ungdom som har blivit utsatt och vill ha hjälp och stöttning i hur ska vi prata med det här barnet och vart slussar vi vidare och sådär. Så den rådgivningen vi har på Novahuset är också helt kostnadsfri som man kan höra av sig till, och det är Tilde som är ansvarig för den. Ja, tack! Tack, väldigt snälla. Kort, tycker jag i alla fall. Ja, men visst, man kan ju prata om sin egen verksamhet hur länge som helst, det är ju så. Men jag tänker faktiskt att första frågan får gå till dig, Moa, utifrån det du har berättat om Novahusets verksamhet och så. Och vi har ju också vid flera tillfällen idag hört det här att det finns en korrelation när det gäller tidigare utsatthet och utsatt för kommersiell sexuell exploatering. Hur ser det ut i Novahusets verksamhet?
jag kan inget annat än att bekräfta den bilden som vi har hört flera gånger av flera talare idag, att vi ser det egentligen alla våra delar. Vi har stödjande verksamhet, förebyggande verksamhet och uppsökande verksamhet då, främst på internet och sociala medier. Och vi ser en jättestark koppling även i vår verksamhet kring att ha varit tidigare utsatt för sexuellt våld eller sexuella övergrepp och sen utsatthet i kommersiell sexuell exploatering. Och där vi känner att vi vill lyfta med det här är ju att här har vi en målgrupp som vi vet tydligt att det här är en målgrupp som riskerar att utsättas för kommersiell sexuell exploatering och också en jättemöjlighet att faktiskt kliva in att aktivt arbeta förebyggande för den här målgruppen så att ingen av de här personerna faktiskt blir utsatta i framtiden. Tack. Och den här frågan, vi behöver ju jobba på den på de här alla arenor egentligen. Vi alla trygga vuxna behöver ju ta ett ansvar och se till att vi möter den här målgruppen. Och om vi går över till skolan lite grann där då. Hur kan skolan aktivt arbeta kunskapshöjande men också förebyggande? Vad säger du, Hilda? Nej, men jag tänker att skolan har en jätteviktig roll i att lära sig att definiera de här begreppen som vi slänger oss om. Alltså stress, ångest, oro, depressioner, det är sånt som vi pratar om i skolan mycket idag och försöker hitta olika anledningar till varför man känner så. Men en av anledningarna till att man kan känna så, det är att man har blivit utsatt för ett övergrepp. Och det tror jag inte att man har med sig i de samtalen idag som förs mellan vuxna i skolan. Det är superviktigt att liksom lägga in den parametern i alla samtal i elevhälsoteamsmöten och så vidare. Sen så tänker jag också att det är superviktigt och någonting som är väldigt obehagligt att tänka. Men det är också att i våra klassrum så sitter det ju inte bara personer som har blivit utsatta, utan också de som eventuellt utsätter eller kommer att göra det. Och där har ju vi en jätteviktig uppgift att både utbilda, försöka fånga upp, säga ifrån när man skämtar på olämpliga sätt eller bara pratar om sex eller sexualitet på ett sätt som inte är åldersadekvat eller som inte känns okej, helt enkelt. Att man som vuxen då vågar ta den diskussionen så att man inte bara pratar om det här med hur man ska skydda sig mot det här utan också pratar med dem som kanske riskerar att utsätta någon. Just det. Ja, men precis. Och som Moa tidigare varit inne på, att vi är ju ute i skolor och möter ju då också yrkesverksamma inom skolan. Och just det som du säger här, att liksom, man är ju en så stor del av barn och ungas tillvaro och deras liv. Skolan är ju väldigt stor del av det. Och just att ta de här kamperna och att se till och liksom hela tiden försöka arbeta kunskapshöjande. Superbra. Och när vi då pratar om, vi har ju ändå liksom skolvärlden här och vi har civilsamhället och då tänker jag, liksom, hur ser samverkan ut mellan civilsamhället och offentlig sektor? Vad tänker du, Cornelia? Vad är viktigt utifrån respektive arena egentligen? Ja, nej, men speciellt i den här frågan också för att koppla vidare på frågan om skolan så finns det ju jättestor kompetens om de här frågorna. Det finns liksom aktörer som möter det här varje dag, som möter precis den här målgruppen och också är experter på hur man ska bemöta det här. Så jag tänker att det är väldigt bra att se till att ta in kompetensen, precis som det har blivit när ni är ute i skolorna. Ta in den kompetensen och prata om det. Också med, som vi pratar om, liksom att ska groomingen sker också från nätet och just att det här kommersialiseringen av kvinnokroppen, att det börjar där och att man inte riktigt vet vad som är sexuellt våld, för att sexuellt våld är så normaliserat. Så att samtidigt att just att man får reda på det för att som en del är att upptäcka den här gruppen också. Eftersom att det är liksom väldigt vanligt att man har utsatts för sexuellt våld innan. Så att jag tänker att det är väldigt viktigt att samla kunskapen, se till vad man har för till exempel lokal jour som man kan samarbeta med. Kan man liksom göra ett ömsesidigt avtal där man ger och tar och resurssätter? Jätteviktigt, så att det inte bara blir att man liksom ber externa aktörer komma in och liksom gigga gratis hela tiden. Nej, men så att man har ett samarbete som är resurssatt och som funkar systematiskt så att man verkligen kan ta de här frågorna. Och, ja, men som ni är ju experter på våldet och jourerna är ju verkligen det i mångt och mycket och träffar jättemånga unga. Vi har 190 000 stödkontakter
förra året i unisonskorer. Så att det är, och många av dem är ju utsatta för det här. Det är ju ett vanligt förekommande problem. Så jag tänker att liksom, ta in experter på våldet, lyssna på dem, se till hur man lägger upp, hur pratar man om våld, hur nämner man pornografi i det och den påverkan det har. Alla delar liksom. Ja. Ja, men superbra. Och jag tänker att ja, men om jag hänger med här, liksom, att man tar in civilsamhället och jourerna och ser till liksom, att de får vara med och aktivt jobba med frågan, eller mot frågan snarare. Vad tänker du liksom, är viktigt utifrån civilsamhällets roll i det här, att kunna liksom, att få till den här samverkan? Ja, alltså jag kan ju mest prata för jourerna. Men det är väl viktigt att man tar kontakt och ser till vad man har för kontakt med kommunen till exempel. Men det, jag tycker också det är ju ett ömsesidigt ansvar att se till att så här, här får vi till ett bra samarbete och också se vikten och värdet i varandras kompetenser och vart man kan mötas. För att, ja men som sagt, alltså vi pratar ju om den här målgruppen nu och det är sällan man ställer frågor så att man vet om det. Och det är samma sak för journalister, det tar lång tid, det är inte det första man nämner att man har utsatts för det här sortens våld. Och också bara medvetenheten om det våldet är. Det kan ju vara så att du får ett bemötande på en jour, men sen när du kommer ut i samhället får du ett helt annat bemötande. Så, och vi kan ju inte heller liksom sitta och berätta för barn i skolan att så här, det här är jätteallvarligt våld när man inte ser på det på samma sätt i ja, men till exempel andra instanser. Och jag tänker också jätteviktigt att också se när man, men till exempel i skolan, att man tar med alla aktörer i arbetet. Alltså ta med elevhälsan, ta med rektorer, ta med lärare. Så här, nu ska vi börja prata om det här. Och det här är det innebär. Och det kan behöva fångas upp. Och också att man gör det mer systematiskt. Ja, och det, där kan man ta jättemycket hjälp av journalerna. Tack. Ja, och som jag har sagt flera gånger, men jag tänker att det tåls att höra hur många gånger som helst, att det här krävs ju att alla tar ett ansvar. Inte minst att vi slår armkrok. Vi behöver hjälpas åt i den här frågan. Vi behöver upptäcka tillsammans. Vi behöver förebygga tillsammans. Men om vi går in lite mer på do's and don'ts då, och då vänder jag mig till dig här, Moa. Vad tänker du om är det viktigaste liksom att om man är i ett samtal och man kanske misstänker eller att det är ett barn som kommer och berättar, vad behöver man tänka på i det här samtalet? Oj, det viktigaste. Jag tänker om man börjar med några don'ts så kan vi avsluta med det roliga, tänker jag, det positiva. Det är ju dels det här med som vi möter på många både elever i det förebyggande som har haft samtal kring sex, internetkroppen innan som upplevt att det varit jätteobekvämt. Man har haft en lärare eller en yrkesverksam som inte överhuvudtaget har kunnat ämnet och inte egentligen kanske velat prata om det. Men också i det enskilda samtalet att sitter man och pratar med en person som man misstänker att den har blivit utsatt så får man inte verka märkbart obekväm. Sitta och skruva på sig stolen och visa så här, oh, jag vill egentligen inte men jag kommer kanske fråga ändå. Det ska vi absolut inte göra. Och det absolut viktigaste är ju att lyfta skulden. Att inte skuldbelägga en person som har blivit utsatt. För det är ju det vi faktiskt pratar om här. Det här är ju personer som har blivit brottsutsatta. Och där ska vi inte lägga någon skuld överhuvudtaget. Det ska inte finnas. Så dos då, att vara en trygg vuxen, att uppmuntra, att bekräfta en person som kommer och söker upp den. Vad bra, vad duktig du är som kommer hit och pratar med mig, vad modig du är. Och att visa att man faktiskt vill lyssna, att man inte är obekväm. Och också att man kan ställa frågan. Många pratar så här, vi måste våga ställa frågan och det är jätteviktigt. Men vi måste också veta vad vi gör med svaret. Om vi får ett svar där personen eller barnet säger att ja, men jag har blivit utsatt, jag känner igen mig i det här, så måste vi kunna agera på det. Vi kan inte bara låta det ligga och plaska eller bli obekväma då för att vi faktiskt får ett ja. Utan vi måste då veta, okej, vad gör jag med den här informationen? Och att vi gör det på rätt sätt. Tack snälla. Vi pratar ju mycket om att skolan har ett ansvar. Vi behöver att skolan har liksom möjligheter att kunna fånga upp, kunna bemöta, kunna upptäcka. Men det är ju också ett större jobb att göra. Vad tänker du, Hilda, att skolan liksom behöver för förutsättning eller behöver för verktyg eller vad det nu kan vara för att kunna arbeta med frågan? Men jag tänker fylla på där som du sa, Moa, med att kunna ta emot ett svar och stå kvar när man får höra de här sakerna. Det är ju inte självklart
att man kan det. Att man har varken tryggheten eller modet eller förmågan att kunna det. Man kanske till och med själv har varit utsatt. Och att den här diskussionen eller det här samtalet, informationen som man får, väcker upp minnen hos en själv. Så där behöver ju lärare, elevhälsa eller jag tänker alla vuxna på en skola fortbildning i att liksom lära sig att ha den här typen av samtal. Hur tar jag emot informationen? Vad gör jag med den när jag får den? För det är inte självklart. Och det ingår inte i någon lärarutbildning idag att få den kunskapen. Så att där behöver man ju börja så att man vet att de som jobbar runt barnen är trygga nog att kunna hantera de här frågorna. Sen så tänker jag att man också behöver lära sig att prata om trauma och att lyfta in det som ett perspektiv i alla samtal om elever. Vi pratar mycket om diagnoser i skolan idag och då ska man vara medveten om att symptom på ADHD och trauma är otroligt lika. Vi är duktiga på att liksom sätta diagnoser på oss själva idag. Det finns TikTok-videos om det, vet jag. Pratade om TikTok förut. Men jag tänker att där är det viktigt att vi i vuxenvärlden också vågar lyfta trauma som en potentiell diagnos eller symptom på någonting. Att man inte är för snabb i att då sätta skolstress eller en NP-diagnos, utan att man också lyfter in trauma och vågar prata om de här sakerna. Där behöver man ju också såklart en utbildning och fortbildning i det, till exempel av er. Eller av er. Så att man kan, att man känner sig trygg i det, att man vågar, för att jag tror att, eller min erfarenhet är att de här frågorna är otäcka och obehagliga att prata om för att man känner sig otrygg i att man kanske gör fel eller att man väcker någonting genom att säga fel saker. Så att vi behöver liksom trygga de vuxna i de här sakerna. Mm. Ja, men verkligen. Och vi möter ju många i vår verksamhet, många yrkesverksamma som stöter på målgruppen som just exakt det du säger känner en oro inför att jag vet inte hur jag ska ta emot, vad jag ska göra. Och jag kommer alldeles strax skicka den frågan till Moa här, att så här, vad kan man ge för verktyg i just den biten? Men först så vill jag igen komma in på det här med liksom civilsamhället, jourer och just att hur civilsamhället, hur jourerna kan bidra till kunskapshöjande men också förebyggande insatser. Vi pratar mycket om skolan nu, men om vi pratar bredare, för det är inte bara skolan som möter just den här målgruppen. Nej, alltså det finns ju hur många exempel som helst och det kan ju också skilja sig lokalt väldigt mycket. Det finns ju jourer som har samarbete med idrottsföreningar till exempel och det finns massa olika exempel på förebyggande arbete som finns. Och jag vill bara också haka på det där för att jag tänker att just om man till exempel frågar om hjälp med att så här, de här frågorna ska du ställa, vilket också är en grej man kan ta hjälp av jourerna eller av civilsamhället i stort, det är också så här, då det är en väldigt bra sätt att börja på att sen först kolla vad gör vi när vi får svaret. Det vill jag bara styrka. Jag tycker det är en väldigt bra medskick också. Att så här börja där, för att om man bara har de här frågorna och tänker att så här, nu har vi gjort vårt jobb. Och sen samtidigt så känner man att jag vågar inte ställa de här frågorna för att jag vet inte vad jag ska ge för svar. Så jag tycker att det är en väldigt bra grej att skicka med. Men sen så tänker jag så här, det finns ju alla möjliga saker. Det finns ju också så här, man kan ju utbilda till exempel företag och precis som ni gör. Ni har ju väldigt många, ni är en av de journalerna som har väldigt många trådar. Men jag tänker att så här, alla behöver det här och det behöver ju komma in i flera kontexter också. Speciellt nu när vi har internet och vi har de här influencers för män också som kommer med maskulinitetsnormer som är väldigt skadligt, som liksom har fått en uppsving igen, som många av journalerna möter också i högstadiet speciellt. Och där tänker jag att det här är någonting som man verkligen kan ta in överallt ifrån, så här, men vad är det som händer och liksom koncept. Så jag tror att det här kan användas på väldigt många olika arenor och det är väl det som är grejen, att vi kanske ska få in det lite överallt liksom, där vi ser att det behövs. Och universell våldsprevention liksom, det är ju någonting som kan användas på alla arenor egentligen. Det finns liksom inga gränser för vart det här kan nå, så jag tycker bara att alla ska sträcka ut en hand och kolla vad det finns för möjligheter. Så himla fint. Det finns inga gränser vad vi kan nås. Verkligen. Och vi har ju då varit inne på lite det här att vara redo att ta emot. Om någon kommer och berättar, att kunna ta emot det här. Och det vi pratar om är ju egentligen så här, kunna skapa de här trygga rummen.
där det finns möjlighet dels att komma och berätta eller dels att den vuxna kan komma att identifiera, men också då att ta emot. Hur skapar du, vad tänker du Moa, liksom så här, vad krävs för att kunna skapa de här trygga rummen för barn där de också då får möta trygga vuxna? Och så lägger jag till här då, och vad krävs av de trygga vuxna i bemötandet här? Jag tänker först och främst så behövs det generellt sett en kunskapshöjning. En ganska så rejäl kunskapshöjning, och speciellt när man pratar ungas utsatthet så har det mycket kopplingar till internet och sociala medier. Att vi behöver att den vuxna som tar emot den här informationen och möter de här barnen ska också känna sig trygg att man har en bra baskunskap. Men en del i det här som vi också pratar om, att så här, alla vuxna behöver ju inte vara experter på alla specifika områden. Vi menar ju inte att all skolpersonal ska kunna lagtext innan och utan att kunna hänvisa, jo men du har blivit utsatt för den här lagen och då är det de här straffen. Och det är ju inte där vi söker när vi vill skapa trygga rum. Utan bara att man kan ta emot det tryggt, lugnt, inte gå upp i affekt, inte bli arg, inte skuldbelägga. Men sen också veta om att det finns ju experter på de här områdena. Oavsett om vi pratar kommersiell sexuell exploatering, ätstörningar, självskada, vad den handlar om, så finns det experter som man kan kalla in. Men att man är en trygg vuxen som ändå står kvar. Man kan hänvisa vidare, men ändå finnas som en trygg vuxen kvar vid barnets sida. För det är någonting som vi har många barn och unga faktiskt prata om, att man har kanske gått till en vuxen som man känner att man litar på, och att den vuxna känner, åh jösses, det här kan inte jag alls, och så gör man bara så vidare till nästa instans. Och det blir jättedumt, för det blir lite som ett svek för det här barnet. Och man kan ju lämna över till en expert, men fortfarande stå kvar vid barnets sida utan att känna att man behöver dra det tyngsta lasset. Och jag tänker att en del av att skapa trygga rum är ju också det här med internet. Nu har jag sagt det typ 17 gånger. Men till exempel i vår uppsökande verksamhet som vi har online, där vi finns på både Snapchat och på TikTok, så har vi sett ett jättefint gensvar i hur mycket det faktiskt uppskattas av barn och unga att det finns en plattform där barnen redan hänger på, där de känner sig trygga. De har redan ett inlogg. Det enda de behöver göra är att skanna en QR-kod eller skriva in Novahuset och sen börja chatta med oss. Vi har inte marknadsfört det här någonstans i våra kanaler, utan vi har egentligen bara pratat om att det finns. Och vi har nästan hundratals frågor på våra frågestunder som vi har varje onsdag, att de kan chatta med oss i den privata chatten. Och vi pratar mycket om det här med lågtröskelstöd. Det ska vara så enkelt som möjligt för alla att kunna söka stöd och hjälp. Och det enklaste för barn och unga är att göra det via Snapchat till exempel. Så det tänker jag också är en del av de här trygga rummen, att vi vuxna måste följa med i utvecklingen och anpassa oss efter barnen och inte tvärtom. Ja, och jag vill bara tillägga det, att vi har ju sett goda resultat av skolkuratorer som använder sig av Snapchat för att liksom dels ha kontakt med eleverna, men också för att kunna boka in samtalstid. Och många barn som jag har mött uppskattar det supermycket. Men också så vill jag förstärka det Moa säger, att det handlar ju inte om att man måste vara expert, utan det handlar om att man måste vara beredd att kunna ta emot. Och det är ju inte bara att ta emot det här. Och jag brukar alltid slänga ut lite sådär, man får välja att göra vad man vill med det här, men att öva. Och det är ju att öva med någon, kan vara en kollega, det kan vara med en vän, det kan vara i spegeln. Men att man är redo, att man övar på att kunna ta emot, men också att kunna bemöta. Ja. Jag tycker det är så himla härligt och fint att få ha de här samtalen med er. Och än är vi ju inte klara. Och jag vet att vi flera gånger har kommit in på det här med internet. Och internet är ju en stor del av barnens tillvaro som vi har pratat om sedan innan. Vad tänker ni om vuxna då ska finnas på de här plattformarna? Trygga vuxna ska finnas där. Om vi tänker do's and don'ts där då? För jag tänker att det finns ju lite att tänka på även på den här arenan. Jag tänker att vi börjar med dig Moa. Jättekort så kan jag ju säga, don't säger ju det här med integritet. Barn gör ju som vi gör och inte som vi säger många gånger. Alla vuxna är inte jättebra på integritet på internet. Om man börjar där, att många barn ser ju kanske till exempel, de använder ju inte Facebook jättemycket, men ofta har de ett konto. Och så ser man den här mostern till exempel som lägger ut alldeles för mycket privat information, och så ser barnen det här och tar efter. Och det gör ju att man faktiskt inte är tydlig med gränser kring vad bör jag lägga ut för privat information och vad bör jag inte lägga ut för privat information. Så att vara en vuxen på sociala medier betyder ju inte att vi behöver bete oss som barnen. Vi måste inte dansa på TikTok
TikTok. Eller göra massa challenges och äta såna starka chili-grejer. Det måste vi inte göra. Men att vara en trygg vuxen och bara finnas där är någonting som jag tänker är jätteviktigt. Superhärligt. Vill ni lägga till något, ni andra? Nej, men jag tänker att man som vuxen behöver träna på att fråga. Ställa öppna frågor, precis som att man frågar då hur har du haft i skolan idag, eller att man frågar hur var det på TikTok idag, hur var det på Snapchat idag, och vilka umgås du med där, vilka skriver du med, vad gör de, att man är intresserad och visar intresse av barnens liv på nätet, för att för dem så finns det liksom inte två världar, utan det är en och samma, och att man också ställer frågor om den delen av deras liv. Just det. Ja, jag tänker också att man kan liksom, tänka på utgångsläget. Att det också finns den här gigantiska industrin. Porrindustrin till exempel, och allt det som liksom går ihop med det här och porrkulturen. Att så här, det här är ju det som unga matas med hela tiden. Och motståndet är ju eftersatt. Så att jag tänker att bara man ger ett sammanhang i att möta och förklara från ett annat perspektiv, liksom, så har man ju gjort något. Och jag tänker att det är därför vi måste göra så mycket mer också på nätet, eftersom att det här är ju någonting jättestort som pågår hela tiden och som barn hela tiden matas på. Så att någonstans att så här, gör vi någonting, är vi med, frågar vi, informerar liksom, och hålla sig själv uppdaterad om liksom vad som hjälper. Och, ja. Mm. Ja, men superbra och intressant, för just det här med att de barn och unga matas ju med massa på sociala medier, på internet i sin helhet. Jag brukar alltid, vi på Novahuset pratar ju ganska, jag tänkte säga dömande, men ganska hårt om internet och sociala medier. Och det är plattformar som barn och unga på, aktivt hänger på, utifrån att vi ser så jättemycket utsatthet. Och det vi ser också att det finns en populärkultur, och som du var inne på, det finns en industri, det finns hur mycket som helst som faktiskt matar barn och unga med saker vi inte vill att de ska komma åt, men då också allt ifrån vanliga inlägg som handlar om hur en kropp ska se ut, eller just nu uppmuntras ju också sugar dating en hel del. Och jag tänker just att hur kan vi gå in och göra motstånd mot det här? Vad krävs för trygga vuxna? Vad är det vi behöver tänka på när vi ska gå in och förebygga, när vi ska gå in och arbeta kunskapshöjande? Mm. Ja. Nej, men jag tänker att just det här med att prata, nu har vi ju sagt det allihopa här, vi måste prata med trygga vuxna, men jag tror också att det är viktigt att vi pratar hela tiden, inte bara när det händer saker, utan att vi liksom hittar våra barns prattid, om det nu är när man borstar tänderna eller vid middagsbordet eller man går hem från skolan eller vad det nu är. Och att vi liksom har det här samtalet hela tiden på ett sätt som inte är så dramatiskt, utan att vi kan prata om de här inläggen eller om kroppen eller det här utan att det behöver ha hänt någonting. För det är ju också att det blir lättare för barnen sen att komma när det väl har hänt någonting med dem eller med någon annan, och våga liksom, då vet man att det här fönstret när vi brukar prata om de här sakerna, det finns alltid här, och då kan jag lyfta det här vid det här tillfället, så att man liksom inte bara lyfter när det händer otäcka saker. Mm. Just det. Vill du ta vid? Ja, precis. Alltså jag tänker att det är viktigt att informera. För frågan var som hur man pratar om... Ja, men hur motsätter, hur motsätter oss? Allt. Ja, men precis. Att man säger att... alltså just informera om vad våld är. Det kan man ju tycka är självklart. Men unga och vuxna idag har ju ofta inte samma definition av vad våld är för någonting. Och speciellt sexuellt våld. Och inte vara rädd för att prata om det. Och just så här, vad är sexuellt våld? Också så här, vilka är det som utsätts i porren? Liksom, humanisera igen, för att det här, det är så liksom, det sker ju en så här avhumaniseringsprocess också när den här industrin bara matar med det här. Så det tänker jag är en viktig del. Men såklart, alltså, alla kan inte göra allting, man kan kanske inte hålla en föreläsning varje dag, men jag tänker att det är viktigt att alla samarbetar, och också att så här, vet man att det här är i skolan, se till att liksom komplettera med det. Och därför är det också så viktigt att det sker liksom stora diskussioner om att säga, ja, men nu ska vi prata om det här i skolan. Det här kanske är någonting vi ska möta upp, liksom, elevhälsan hemma, överallt. Liksom. Så här, bygga på det och bemöta. Just det. Tack. Moa, har du något att tillägga i det här? Ja, jag tänker också att när vi pratar i termer om våldsprevention och förebyggande arbete, att
också den här vikten av att det inte heller räcker att man gör det, tar det här samtalet en gång, precis som ni har varit inne på. Och det tänker jag även att man kan spegla till skolan, att så här, man kanske har en temavecka och sen gör man lite så här och så är man nöjd och glad. Mm. Att det räcker inte, utan det här måste vara återkommande hela tiden. Och här ser vi ju lite hopp med nya sexualitetssamtyckerrelationer som nu ska börja implementeras. Att det här är någonting som måste genomsyra egentligen allting. Och jag tänker speciellt som det här med till exempel TikTok-trender. Att försöka hålla sig uppdaterad så gott det går. Använd person, till exempel som vi på Novahuset som faktiskt sitter på arbetstid och scrollar och pratar med barn om alla trenderna. Så att vi kan gå in och motverka till exempel nu internationella våldtäktsdag som trendar på TikTok, eller internationella tafsardagen, att vi då faktiskt kan gå ut och sprida kunskap och information om att det här är brottsligt, det vi pratar om. Man får inte göra så här mot någon. Mm. Ja, och exakt som ni säger, för, och det Moa har varit inne tidigare på, just hur vi arbetar och när vi kommer ut i skolan, att jo, men just samtycke kanske många barn och unga faktiskt vet vad det är, men att det brister på fler andra ställen då. Vilket innebär att vi behöver ju hela tiden arbeta med det här. Vi kommer ju ut i de allra flesta klasser som har koll på, ja, men det här med frivillighet, har koll på samtycke. Men när vi pratar om andra saker, till exempel det du var inne på, så kan man köpa ett samtycke? Att det blir ändå lite tveksamt om man kan eller inte. Så vi behöver ju ständigt hålla i den här frågan. Vi måste hålla det här levande för att också kunna skapa förutsättningar, tänker jag, för att ha de här samtalen. Att vi ska absolut jobba förebyggande, kunskapshöjande. Men sen också, om det inte går hela vägen, om det är någonting som är att vi inte har lyckats förebygga i den utsträckning vi önskar, att det då också finns möjlighet att komma och berätta det. Och att vi som trygga vuxna tar emot det. Vi ska alldeles strax runda av här. Och jag vill säga igen, så himla fint att få ha de här samtalen med er. Och så himla fint att ni är här och lyssnar på oss. Jag vill ju då, och det här är ju, jag tänker att det behöver inte avgränsas så mycket, utan ni får ta den tid ni vill, förutsatt att det inte blir något brandtal i en timme till, för det ska vi inte ha. Men ett sista medskick. Om ni får skicka med till publiken här, och vi tänker förebyggande, kunskapshöjande, do's and don'ts med barnen. Vad tänker ni då? Om vi börjar med Cornelia, ett sista medskick till publiken. Men då skulle jag väl vilja skicka med att använda den kompetensen som finns, och när man använder den, se till att det är resurset, se till att det blir ett samarbete, och också så här, håll er uppdaterade i ämnet. Och det är en jättebra tillfälle, till exempel som när man får höra om ert dagliga arbete och så vidare. Alltså håll er uppdaterade, se nya möjligheter, se arenor där det kan behövas, hitta nya sätt liksom. Det kan vi alla, vi har jättebra exempel på massa kommuner och jourer som samarbetar på ett jättebra sätt. Men jag tänker att liksom, ja, det är väl det vi skickar med. Alltså se möjligheter och sträcka ut en hand så att man kan se vad man kan göra tillsammans. Fint, tack. Och Hilda. Mm. Men jag tänker att det är viktigt att man vågar vara lite ödmjukt obekväm. Eller som min mamma som sitter här, som var den här jobbiga, tjatiga mamman jämt, som jag är otroligt tacksam för idag. Att man vågar vara den, att man står på sig och hittar de här små stunderna där man vågar påminna. Precis som våra barn behöver lära sig att träna på att läsa och räkna och skriva, så behöver de också träna på de här sakerna. Att lära sig integritet, säga nej, vart går gränsen för mig och vart går den för dig? Och att upprepa det hela tiden och träna. Så ödmjukt, obekväm. Och våga vara den här jobbiga mamman eller pappan eller vuxna. Mm. Ja, jag håller ju helt med allting ni har sagt. Och jag tänker också att vara den vuxna som ger barn ett forum att prata om sin verklighet. Om sitt liv, att öppna upp för det. Och inte bara säga, det är ju en jättebra start att vara den som säger, mig kan du prata om allting med. Det är ju jättefint att där kan man inleda med. Men att man också aktivt går in och ställer specifika frågor. Precis som Hilda sa. Hur har det varit på internet idag? Har du sett någonting som du inte mådde bra av? Har det hänt någonting som inte kändes okej? Att faktiskt våga ställa frågorna. Så också då avslutningsvis våga fråga. Våga vara lite jobbig, tänker jag. Ja, men verkligen. Och om jag då får se en röd tråd i det här, så är det egentligen att samtala med barnen. Ja. Att hela tiden ha samtal med barn.
att vi alltid skapar ett rum för det och att vi ser till att vi står kvar i de här samtalen. Så himla fint. Jag är så glad över att vi har fått lära så mycket från den här expertpanelen. Det har varit ett otroligt givande tillfälle. Och jag tänker att om det skulle vara så att det är några frågor eller så där från publiken, så vågar jag lova här att vi myggas ju av och så där känns. Så kom gärna fram eller i pausen om ni ser oss, så svarar vi gärna på era frågor. Om inte så tackar jag så jättemycket för att ni tog er tiden och hade de här samtalen med mig. Tack själv. Tack själv. Tack.